Jag heter Anders Isaksson och är 32 år gammal. Jobbar på Compass Group som kulinarisk ambassadör. Min karriär har väl varit mycket utomlands. Jag har jobbat både i Paris, New York och också en del i Norge. Så jag känner väl att jag har ganska många filer att välja. Egentligen så var det min hemkunskapslärare i nian som sa till mig, fan, du kan ju ändå laga mat. Du har ändå lite feeling på smakerna liksom. Så jag är verkligen sån, jag bestämmer mig för någonting så gör jag det. Så valde jag att nu ska jag bli kock och då satsar jag på det. Absolut dålig förlorare, och det är man ju när man är vinnarskallig, så är man ju dålig förlorare för matematik. Men jag förlorar sällan, så jag vinner oftast. Jag vet inte, om jag var råvara så skulle jag vara jävligt god. Liksom. Jag skulle nog kanske följa mig själv efter säsong. Ändra mig lite, men är det våra, men då är jag en jävligt härlig vårgrönsak. Och sommar, ja, men då kanske jag är en god jordgubbe. Liksom. Man ska göra det man är bra på, jag tycker jag är bra på att laga mat.